God morgon Trojaner, det är tisdag morgon utanför Ljungby Arena och nedanför oss här så har vi första utkastet av sålda ankor. I plastpåsen här har vi cirka 1000 sålda ankor i dagsläget. Mitt i högen hittade jag Pelle Svenssons favoritanka, han trodde på den blåa färgen. Personligen så har jag köpt gröna ankor. Frågan är vilken färg du tror på till lördagens ankrace. Köp ankor nere utanför SEB-banken på Ljungbydagarna hela veckan hos oss Troja Ljungby. Vi ses väl!